Som jag sa, men till slut gjorde ni det. Ja. Men ni alla gjorde det jättebra, okej? Jag vill ändå, som ni ser och ni vet, vi håller våra kurser här på La Isla, vi har sådana här drop-in-kurser. Och då tänkte jag passa på och bjuda er på en sån här drop-in-lektion någon gång när ni vill. Så ni kommer att få en sån här frivillighet med väl 100 kronor. Så ni kan komma hit någon gång. Så det här inte blir den första gången ni träffas alldeles, utan det blir i alla fall 2 gånger. Och det är väl bra det, okej? Så ni är jättevälkomna att komma hit. De här drop-in-kurserna, vi har 4 olika nivåer. Man börjar från nybörjare upp till avancerade. Och en sån nybörjare på onsdagar och fredagar, eller på måndagar, fast inte under sommaren. Och sen till hösten har vi 3 dagar i veckan. Ni kan använda handleden precis när ni vill, när det passar er. Okej? Så ni får en sån biljett av mig, och jag tack så mycket, hoppas att ni har en fortsatt trevlig kväll. Okej? Jag hoppas att vi